God morgon. Amir, lägg av. Men vadå? Jag kommer ju med. Men du bor väl med en youtuber, då får man väl leva med sånt. Nej, men lägg av, jag ligger här med. Ska jag behöva ta skit för din kameraskygghet? Ska jag behöva påverkas negativt av det? Jag vill inte ligga men det är inte hej, hej, god morgon. Det är inte mitt fel hur du ser ut. Jo, det är det. Du vill ju aldrig klippa mig. Mm, exakt. Hur ser jag ut? Oh, herregud. Ja, god morgon. Det skulle man kunna nu säga. Slutar vi filma, tror jag. Dogge, vad skulle jag köpa? Ägg. Ägg? Ja. Ingen skagen? Jo. Det tycker jag. Man vet att det är drömväder om man vaknar och kan ha på sig detta. Nej, men alltså, summertime. Idag är faktiskt en jättestor dag. Alltså faktiskt. Jag ska köpa en iMac. Alltså jag är så glad. Nej, men jag är typ universums gladaste människa. Jag ska köpa min första iMac någonsin. Och jag kan inte ens komma ihåg hur länge jag ville ta en iMac. Det har liksom varit, ja, men det har alltid varit min drömdator. Sen på grund av min blogg har jag alltid varit tvungen att köpa bärbara datorer. För att, ja, men jag har alltid varit i behov av en bärbar dator. Men nu när det är YouTube som gäller och inte bloggande, då känner jag att nej, Amira Krotti ska ha en iMac. Lyckan är på en nivå att jag gick och la mig extra tidigt igår för att kunna vakna upp idag och bara få dra och köpa datorn. Men först blir det lite Coop och handla lite frukost, och sen ska jag faktiskt hämta ut en hyrbil. Lite kallt var det nog. Varför vi ska hyrbil, det är för att förutom dator så ska vi köpa datorbord, eller skrivbord, en datorstol, ja, men typ så här lampa till det. Alltså, vi ska handla lite grejer, så det behövs. Få se, ägg och skagen var beställt. Ägg och skagen, där. Nej, jag dör, vad söta, kolla. Hej! Hej! Åh, vilka sötnosar, hej! Åh, hej! Åh, älskar hundar. Idag är planen att umgås med Dogge hela dagen faktiskt. Grattis till er, ni som alltid vill se honom. Ja, så är planen. Köpa dator, umgås med Dogge. Lunch vill jag käka ut i solen nu när det är så fint väder. Och fan vad det är kallt i skuggan dock, gud. Ah ja, nu vill jag bara fixa mig så att jag kan dra och köpa dator. Jag vet inte om ni har märkt i senaste vloggen att soffan har stått i mitten av rummet istället för mot... Där är jag! Hej! Nej, jag skojar. Nej, men jag skulle säga att jag vet inte om ni har märkt att den här har stått i mitten. Det senaste, ja, men, senaste veckan typ. Och det är för att vi har haft på prov hur det känns. Och det funkar att soffan står där. Det känns inget konstigt. Och just därför kommer vi såklart att ha ett skrivbord och min nya dator här. Så kan jag sitta här och redigera videos till er och bara... Shh. Jag ska smyga in i duschen för att Dogge duschar och så skrämmer vi honom. Vad gör du? Alltså, vet ni vad han sa? Han blev så jävla sur. Han bara, du är fan ingen Jockeborg och jag är fan ingen Jonna. Och jag bara, okej, förlåt. Gud, det är faktiskt kul. Oh, hello neighbors. Skrämmas borde man göra oftare, det är kul. Kan äggen bli klara? Alltså seriöst, jag vill ha frukost, jag är hungrig. Dogge. Ja? Brödet var frasigt. Ja, men det, jag har ju precis bakat det. Där har ju du köpt med dig hem från ditt gamla jobb. Nej. Gud att du ska lura mina följare. Fy fan vad fult. Fy fan vad fult. Ingen lurar mina följare, okej? Okay? They are my best friends, so fuck you. Jävla golare. Guys, nu ska vi till bussen, så följ med oss. Nu ska jag köpa dator. Na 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 na. Alltså jag är så taggad, Dogge. Ja. Nej, men jag är så taggad, jag ska få en fucking iMac. Alltså sug kuk, vad glad jag är. Ja. Och kan den här bilen köra fort som fan för jag ska köpa en iMac. Orka vara avundsjuk. Det är därför hon körde sakta. Hon var så jävla avundsjuk på mig.
Här svänger det. Med Elgiganten. Ja, Elgiganten. Man bara mot fucking Elgiganten. För ska jag en fucking iMac fucking fort. Guys, jag ska köpa en iMac nu. Nej, men jag kan inte vara gladare. Alltså, jag är så jävla taggad. Oh my god, här är datorn. Här är datorn. Oh my god. Den ska jag ha. Kolla vad smal den är. Oh my god. Okej, vart är personalen dog? Jag vill ha den här nu. 317 har jag och sen får vi hjälp. Här kommer jag och ska köpa en dator för 20 000 och så ska jag behöva stå i kö och typ vänta. Borde inte de stå i kö för att liksom få ta 20 000 från mig? Förstår ni hur jag tänker? Eller låter jag som helt girig och otacksam? Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Dogge tittar på skrivare. Vill ha den här? Ja. Gud vad billigt. Ja. Alltså, för jag menar en stor skrivare. Men det är kopiat och skan och allting. Oh. Snart kommer min dator. Så, tack så jättemycket. Hej då. Hur känns det? Jag är så glad. Förstår det. Gladast i världen faktiskt. Men Dogge, nu ska vi luncha eller du vet kolla IKEA, men jag kommer ju bara vilja åka hem med datorn. Ja. Alltså guys, jag har en fucking iMac. Jag har en iMac. Det är helt sjukt. Vi måste till IKEA nu. Och där ska vi kika på datorbord. Eller alltså skrivbord. Datorstol. Kanske någon blomma eller någon lampa man kan ha på skrivbordet. Ah, jag har en fucking iMac! Guys, jag ska ha McDonald's, så nice. Då kommer jag bara att ta en hamburgare. Sen istället för pommes tar jag sallad och istället för läsk tar jag juice. Sen kanske det blir chili cheese tops, vem vet. Jag ser ju inget. Det är fritt. Alltså ibland undrar jag hur jag kunde få körkortet. Jag vet inte om McDonald's precis har fått in en hamburgare som är gjord av typ guld. Men jag kan säga så här att så sugen på Donken är inte att jag ska ställa mig i den där kön. För att alltså det var helt absurt. Den där kön inne på McDonald's. Wow. Alltså wow. Det måste verkligen vara en eftertraktad hamburgare de har. Jag, I don't know. Jag var helt chockad. Jag och Dogge gick in, såg kön. Alltså vi sa ingenting, vi bara tittade på varandra och vände. Vi ska inte ta McDonald's vid Älvsjöra Willis och kolla om det är mindre kö. Nej, den donken, den donken du tänker på, den kommer jag aldrig fram till. Jag fattar inte. Jag och Vendela, vi var alltså där vid den donken och det tog oss var typ så 40 minuter att komma till liksom parkeringen för att vi fattade inte hur man skulle köra där. Det var så jävla avancerat. Det blir tajmat istället, hörni. Så follow us. Nu blir det föda. Vad har du tagit? Kyckling. För fan, jag är så mätt att jag tror att jag dör. Jag vet inte om ni såg det, men jag tog en sån här thai-gryta på grön curry, fläskkött och sen istället för ris så tog jag extra grönsaker. Och Dogge tog friterad kyckling med ris. Och lite sallad till, va? Ja. Nice. Den åt du inte. Saken är att vi är klar med alla ärenden och vi ska hem nu. Men jag är typ rädd för att komma hem för jag vet att så fort jag kommer in kommer jag vara fast med min nya dator. Ja. Men fan, det är så fint väder, Dogge. Vad ska vi hitta på annars? Men öppna. Vad sa du? Men öppna dörren. Jag hör inte. Men kan du öppna istället? Gud, jag förstår inte vad du säger. Alltså jag förmår mig inte att åka hem när det är så här fint väder. Så vi ska mingla lite i en park här. Bara nämligen snacka lite skit, softa. Och sen ska jag hem. Jag måste fan utnyttja det här vädret. Alltså det är så skönt.
Det är skitmysigt här. Titta, det känns som att vara i Las Vegas igen. Nej, jag skojar. En liten fjuttig fontän. Fast som han tillar. Dogge, sätter ni? Kom och mys. Men du kan sitta på mig, jag är jättemjuk. Guys, jag kan inte hålla mig längre. Jag måste hem, seriöst. Jag köpte en fucking iMac och jag håller på att lalla runt i en jävla park. Nej, vet ni vad? Jag skiter om det är fint väder. Jag måste hem till min dator. Eller fan, min dator är här. Men jag måste hem och öppna datorn. Okej, kan vi diskutera hur söta kaktusar jag köpte på Ikea, ha? Kolla, är de inte jättemysiga? Kaktusar är lite härliga. De är så här vassa, lever där i hett. Men de är typ som mig. Jag är den enda som tycker det är jättekul att montera saker från Ikea. Jag älskar att sitta med skruvar och skruvmejslar. Och... men jag känner mig typ så här manlig, när man säger lite händig. Dogge som ni ser här bak, han har svurit och gapat. Du tycker inte det är kul, va? Nej, jag hatar Ikea, man. Vet ni vad, om ni gillar att pyssla med sånt här, montera och fixa, skriv Team Amir i kommentarerna. Och håller ni med Dogge att det här faktiskt inte är så kul, då skriver ni Team Dogge. Då får vi se vem som vinner helt enkelt. Det lär jag vara jag. Vi får se. Tarara, tarara, ta. Nej, jag skojar. Men guys, kan vi diskutera att jag har en fucking iMac? Skrivbordet är nytt, stolen är ny, lampan är ny, kaktusen är ny, datorn såklart ny. Den har ni sett förut. Sen här inne ska jag självklart ta en bild på Britney Spears, men jag hade ingen hemma och jag fick panik, så jag bläddrade i en tidning och hittade Ariana och bara, amen. Ari, det får duga. Men alltså, åh, jag är så lycklig. Just det, den här blomman också nu. Krukan passar inte, men det löser vi. My love. Vad ska vi hitta på nu? Billis. Billis, vi ska faktiskt dra och storhandla lite. För vi är experter på liksom... ja, men bara handla för dagen, eller liksom för måltiden. Så vi ska till Willys, handla hem en del som behövs. Han har dock tvingat mig, för att jag fastnade såklart vid nya datorn. Men tack för att du tvingar ut mig. Som ni ser så har jag bytt tröja, och det är faktiskt för att matcha skorna. Jag hade en liten baktanke där. Nej, men jag är ledig och som ni vet, jag klär mig bara i svart på jobbet. Så jag tycker verkligen om att klä mig i färg när jag inte jobbar. Så då kan det bli att jag liksom byter outfit efter halva dagen, bara för att jag kan. Men som sagt, Willys var. Eftersom att jag är en äkta hemmafru så är jag självklart Willys-kortet. Och då kan man själv scanna. Kolla, det kommer stå välkommen Amir, tror jag. Där, ser ni, välkommen världens bästa youtuber. Fan vad gulliga de är. Vi tog det på bar gärning. Vad fan har ni inte... har ni inte de här kassor? Jo, den är... fan vad det är. Men det kommer att klicka en kassor. Jag tror att jag har tre stora. Ja. Här, så jag ska scanna tre gånger. App, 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 app. Försöker du smuggla ner pizza? Tacko!
Men fy din lilla tjockis. Jag har precis parkerat bilen nu och jag tänkte bara passa på att tacka för idag. Som ni säkert förstår så kommer jag sitta vid datorn resten av kvällen. Vad annars? Så istället för att lura er att ni ska få följa med på något mer kul, så känner jag att vi avslutar här. Tacka för idag. Tack för att ni följde med och köpte en ny dator med mig. Och vi ses. Puss puss.